Men bra. Det skulle bli värre i public service nyhetssändningar. Det var alltså ett inslag i Aktuellt, ABC som ligger i Aktuellt, som handlade om att regeringen, representanter från den, var nere på besök och tittade på ett bostadsområde. Ser ni någonting speciellt som händer i det här inslaget? Titta lite extra, varsågod. Regeringen föreslog idag på en pressträff i Bromma att det ska bli lättare att hyra ut sin bostadsrätt i andra hand. Det ska också bli friare hyressättning i enlighet med det utredningsförslag som ABC berättade om för 2 veckor sedan. Då sa regeringens utredare att reglerna skulle gälla för max 2 år bostadsrätter per person. Men idag betonade statsministern att det ska gälla bara för 1 bostadsrätt. Står och kissar där. Står och pissar. Mannen står inte och kissar, han står och onanerar. Och vi tar en titt. Nej. Det här är alltså Aktuellt. Detta hände bara för några dagar sedan. Vi tar en liten inzoomad bild. Nej, men vill för man att se på vad som egentligen hände. Varsågod. Men idag betonar statsministern att den bara ska gälla för 1 bostadsrätt. Bara ska gälla för 1 bostadsrätt. Så. Ni ser ju att det är ingen tvekan. Nej, det är ingen tvekan. Jag vill aldrig komma fram bakom klippet? Min hand. Du hade en väldigt typiska kläder. Jag fick ett tips bara på internet. En Samuel som hörde av sig, så bara, har ni sett på Aktuellt? Gå in efter den här tiden på Play. Man kan förstå näringsministerns, vad heter hon, Annie Lööf, hennes. Ser ni inte vilket intresse hon till? Ja, men då står jag och tittar på honom. Ja, särskilt hon. Ja, särskilt hon. Ja. Speciellt hon är väldigt road av det.